att är det Fingar Olsson? Nej, jag tror inte det är Fingar Olsson, utan jag tror, är det inte Sune Hörnström som sitter där nere? Kan vi tro att det kan vara Sune? Jo, jag tror att det är Sune. Jag känner igen Sune. Har du Sune? Kom fram så jag får tala väder hur du mår. Alltså, Arnösjöborna brukar alltid vilja vara kontant och prata med varandra. Så välkommen hit nu, Sune. Upp på scen så vi får höra. Hörru du, ska du gå där under då? De är rädda att du ramlar. De tänker inte på mig, utan de tänker på dig. Hörru du, säg så Hanne, kom du, tror du? Ja, idag. Du kommer idag, inte man. Hörru du, de har nog gjort så att han, de tänkte kanske, vill du prata nå, eller vill du bara vara tyst? Vill jag säga något? Ja, han vill säga några ord. Och då måste vi nog ta och hänga en hand lite grann. Men hörru du, kan du sätta den på tök? Nu så. Har du en handkärn? Är någon fler än jag som känner igen en Sune? Ja. Du känner igen en Sune, Torsten? Min son som bor granne med mig. Har du kallat stämmer? Ja, det är möjligt det. Det är möjligt det, ja. Det är möjligt det. Så där är det. Precis. Har du nu? Ja. Vi är ju Arnor som bor bägge två. Ja, jag är född i Sinusjö egentligen. Ja, egentligen, men ja. Räknar inte mer som Arnor. Ja, jag har bott där i 32 år. Ja, det tyckte jag vill ge han en applåd för. 32 år i Arnorsjö. Det är mycket mer än vad jag har gjort. Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Ja, det hör du på en gång i talet. Ja. Men jag har ju någon kusin här som har bott länge där. Men nu ser jag inte vart de sett. Vet du, jag har ju släkta i Sörböle. Är det någonting du känner till? Nej. Du kan ju vara bra ändå. Jag kan vara bra ändå. Och så har jag någon bekant i Köbbe. Det är bättre. Köbbe är bättre än Sörböle. Men hur är det med Västerjärnsjö då? Jo, det är bra. Det är bra också, ja. Och sen har vi en som har försvunnit härifrån. Hon var ifrån Fällkärr, var det va? Fällkärr. Ja. Det dög också, va? Ja. Om det var en hon. Ja, det var en hon. Ja, har du varit på den kalasen du var på sist? Var det dig de mäta? Nej, det var inte jag. Det var inte dig de mäta. Nej. Men det var trevligt i kalas. Ja, det var det. Det var ett trevligt i kalas. Har du, vi säger så, det här håller ju på att spåra ur. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker du. Så att vi tar och säger så här att Sune får ta över. Eller tycker ni inte det, att det blir bättre om han tar över och jag håller tyst? Så att, har du något att säga då? Jo, jag ska läsa någonting som jag har skrivit som heter Gammal och kanske äldre ändå. Ja, att man vart så gammal och kanske äldre ändå. Att man har haft vuxen så gammal och livstycken är att knäpp upp strumpen och på. Och hår har före och båle. Man fick en ordentlig flint. Och vitt hade lille vårt måle som är kvar och yran om sitt brann och vint. Och bort i näsan och yra bägge två så kan jag inte med strå som är vit och grå. Och det blir som en börste som kan och skakar hänt som man är så dör man inte till att kläja och klå. Och uppbyggare packar vid rännen. Det är som en kangaroo som har spönnet i fylla. Och dåligt är det vid tännen. De ligger mest där i skåpet på hyllan. Och harsen,
Han har som kramp ihop. Så han sätts en på ryggen och bröstet. Och man dög inte till att få fram i rop. Det bara låter som en gångkärring kröster. Ja. Och hua. Hon är så lös och slapp. Hon hängs som pössar på kroppen. Och i centrum hänger man en liten tamp. Ja, det gick för mig som det gick för pappen. Bena är smal och drivit som skaran. Och ett knä är vår bygglet och har som en knul. Och fötterna, de är bra nok och ful. För lilltårn, han är under han som är breda väck. Och stortårn, han pekar rätt ner i galvet. Och mittersten, de är som de är snicket och trä. Och bort i åslappet störns bara halvet. Men det är konstigt ändå. Då man sätter för sig själv och sörre. Då är det som fyr. Ja, nu har det gjort det slut på minnet mitt. Så nu måste jag ta fram papperet när jag skriver. Och det är bra. Jag är så gammal. Där då. Ja, det blir bara vise. Då man sätter och glöms och sätter för sig själv och sörre, så är det som någonting in i, inte blina eller, och kanske eller ändå. Ja, då är det som fel då tappen kan bli mycket större. Om man är någonstans runt 22. Det blir nog på det viset. Det är inte bär. När man kryper till pössarna och ränner. Att man är en tycker kvinna eller kär. Som man var. Som man var som bäst och inte fordigt i skåpet i tänder. Jag nu tar mig en släng på himmeln som fyr i tiden. För att se hur skogen växer och om det rent i dika. Och se på småtalla som kom och hören av vin. Nu ska jag ta ett nytt papper. Jag hade tänkt att jag skulle kunna nämna men. Och hören av vin bort i Örra. Bort i berget sen vika. Och trampa på stigarn som är kvar efter fåra och kräka. Och stärna och tycks höra smolamma bräka. Och finna åt gammhagan ett rå som ligger och rattnar av ris och nån söpp. Ja, det är då det bästa jag vet sen jag bort och han är gammal och grå. Men vart går ensammen ut i skogen? Säg Bona. Du kan råka ut för en pröpp. Så därför på farstran så vorten ni så att den här klater var i ögon mina. Att jag fick en tökdan mobil. Utom modernaste sort. Som jag skulle ha vem då jag gick ut och bort. Han var som en dose för snusen. Och gnögger man allt av han. Då öppen upp så spelar tända er och ljusen. Men hörde man inte då det plinga så då var det inte så farligt eller något värre. För då började han dosa på höppe och därre. Och då ska jag bläddra. Och då sen då kommer det upp när Anne Ola. Köp tri. Betala för två. Silkes BH. Och det är rakt som man kan svimma och kola. Men kan nu börja sinne på väg och blomma. Så ge trött i den. Pannan småknappar vid bägge tomma. Och då plingar ni till.
Du har inget nytt medlidande, stod det, tror jag. Men gossen nu vortit sint och försnärva på den sönstraffen, förstår jag. Så jag stängt åt och stöppen till ficka. Och trycket var bra och högt på galla. Då börjar det skaller till böxen. Nu ska jag isla i härde, tänkte jag. Och drammade elven även. Och pricka. Och pricka. Och trycket var ju bra högt på galla, sa jag. Och då tänkte jag att jag slog. Och det tog rakt på. Det tog rakt på. Det tog rakt på. Ja, det rimmar på Charlotte Kalla. Oj, oj, oj. Det gjorde så ont så jag tog rakt det högt. Så du har nog varit bättre att få en trapp än att den handgångkulen skulle bli bara smulen.